Jag har valt att använda datorn som instrument för att jag är intresserad av elektronisk musik. Inte främst att jag vill förvränga akustisk musik eller försöka efterlikna akustisk musik, utan jag är intresserad av musiken som är elektronisk. Och då är datorn förstås överlägsen nu för tiden. Med en dator så kan du liksom få, det är ett ganska töntigt uttryck, men du kan göra liksom allt en orkester kan göra. Du kan få stråkar, du kan få pianon, du kan få konstiga syntbasar, du kan få världens märkligaste effekter. Allt i datorn och allt nu för tiden relativt billigt. De flesta datorprogram kan man säga att de olika ljudelementen är som små klossar på en tidslinje. Så att du tar liksom, till exempel trummor. Din virveltrumma ser ut som en liten legobit. Du lägger fyra sådana efter varandra. På första slaget kanske du lägger en bastrumma. Och plötsligt har du börjat bygga på en trumtakt utan att faktiskt spela någonting. Du har bara klickat lite med musen och spelat på ditt tangentbord, eller till och med bara tryckt lite knappar på tangentbordet. Det vi ser i bakgrunden nu är en hyfsat färdig komponerad låt bestående av otroligt många ljud som jag har lagt in ett och ett. Dels genom att lägga in, genom att klicka med musen och lägga in de olika ljuden på olika ställen i den här tidslinjen. Men jag har även spelat in vissa ljud på klaviaturet. Speciellt har jag programmerat trummorna. Och jag brukar alltid börja med trummorna, för att då får jag någon form av rytm som jag sedan kan spela mina melodier till. Här ligger en bastrumma som jag har programmerat otroligt enkelt. Raka slag. Om jag spelar upp den här loopen så är det bara en bastrumma vi hör. Om jag kollar här ute till vänster så har jag massa olika ljud som jag redan har lagt ut i förväg. Jag kan lyssna på dem genom att trycka så här. Om jag till exempel har den här hi-hatten så kan jag lägga in den genom att lägga in den så här enkelt. Det är också det som är så skönt med att jobba med en dator, att man kan överraska sig själv. Så vill jag ha en virvel på. Nu börjar jag helt från början på en ny synt som jag har laddat in i programmet. Och jag kan klicka här på det virtuella tangentbordet. Och jag kan lägga in de olika tonerna i programmet genom att välja pennan här uppe och helt enkelt bara klicka ut en ton där jag vill ha den. Lägger in ett C här. Så långt. Och om jag loopar det här nu så spelas det ett C. Och nu vill jag ha, ja, vi kan göra ett E här också. Och ett A. Så har jag plötsligt gjort ett ackord. Jag kan kopiera det här ackordet genom att dra med musen. Flytta det lite. Ja, men nu för tiden är det så lätt att verkligen fastna i någon liten detalj för att det är möjligt. Innan så var jag tvungen att göra till exempel en basgång och sen gå vidare i låten. Men nu kan jag göra den här basgången, sitta och justera precis första millisekunden i anslaget på bastonen. Jag kanske sitter och tycker att det blir ett litet knäpp i början av bastonen som jag kan sitta och pilla med hur mycket som helst, bara för att det är möjligt.
Datorn är överlägsen vad det gäller att simulera en orkester eller ett rockband. Du kan sitta hemma på ditt pojkrum och faktiskt göra hela låtar. Merparten av skivorna jag har släppt har jag gjort enbart på en laptop. Och dessutom, jag menar, de första skivorna som jag gav ut gjordes ju på datorer som var hyfsade för 10 år sedan. Det är inget som någon skulle få för sig att använda idag. Så att det finns i princip inga begränsningar om man vill hålla på med elektronisk musik på en dator idag.